Du har ju ingen som hästar du har hemma fungerar. Nej. Jag tycker nog det är kul den där hästen. Ja. Du skulle vilja lägga dig hemma så det bara är på... Det var inte grann också. Det var något form med. Du menar detta? Ja, det ligger lite konstigt. Du menar där bommen ska upp? Nej, du kan lägga ner den sidan om. Alltså denna? Nej, den andra. Nej. Han ligger helt nere här. Det blir att det inte är linje bara. Så? Du slänger den ut till dig. Lägger så? Ja. Så där då? Ska du få höja den? Det är hål. Ja. Det är en stor bit då, va? Så. Akta dig! Ja. Hur mycket ska jag filma? Ja. Ska jag filma mer eller? Det räcker väl jag som filmar.